Nisse Hellberg, de säger att jag är vädur. Sveriges bästa låtskrivare. Sticky Bomb, också vädur. Ja, om Sticky, jag kan väl säga att han är som han trummar. Hårt, koncist, men framförallt taktfullt. Per Osler, Skorpion. Gäller det hon som vattuman? Om Pelle vill jag gärna berätta om att han är uppfinnare. Han kom till vårt band som uppfinnare av en helikopter. Då han hade gjort en helikopter av en fåtölj och en motorcykelmotor. Och vi ville åka med den. Fick vi aldrig. Jalle. Snål men populär och snäll. Stefan Björk. Fredrik Kräftan. Lovande band, yes, som gudskelov sadlade om till rock'n'roll och bas.